har vi varit här i Enköping i 2 dagar med de ledarna som ska jobba med talangutvecklingsprogrammet under 2014 och förhoppningsvis vidare. Och det vi fokuserar på är att försöka skapa ett gemensamt förståelse för några viktiga tekniska områden som ska då vara innehållet i själva talangutvecklingsprogrammet nästa år. Som är en individuellt utvecklingsprogram för de spelarna som vill satsa mot U18-landslaget och även plats i ett seniorlandslag. På sikt blir det damer eller herrar eller 7 eller 15. Delvis var det som sagt de här tekniska områdena och delvis var det själva planeringen för 2014 och vidare. Det finns en liten del att göra med ledning och planeringsdelen. Men vi kommer ut snart med all information och planeringen inför 2014 för talangutvecklingsprogrammet för både tjejer och killar.